Hej, detta är första testen på att göra en liten film på bloggen och jag skulle vilja berätta lite om en mycket trevlig studiebesök som jag och några till gjorde igår i Götene kommun där vi studerade äldreomsorgen och lite mer specifikt maten. Maten för de äldre är otroligt viktig, ibland kanske enda glada punkten på dagen. Det handlar inte bara om att stoppa in föda i de gamla, utan maten är så mycket, mycket större. Och igår så tittade vi på ett äldreboende där maten faktiskt har fått ta ett stort utrymme. Maten tillagas mitt i matsalen, där de gamla kan känna dofter. Man kan få vara med och skala potatis, men även göra lite annat. Och det har fått väldigt bra resultat. De äldre har faktiskt ökat i vikt, vilket kanske inte för alla är bra, men oftast för de som bor på boendena behöver det. Nu tycker jag att det är dags att vi tar tag i den här frågan i Borås. I Borås måste de äldre inte ha det sämre, utan de är värda att ha det betydligt bättre, och då är maten en central punkt. Det gäller inte bara på äldreboenden, utan det gäller även i hemvården.